Det känns ändå som att vi är på väg att komma tillbaka, och framförallt har vi fått tillbaka några av våra stamspelare så att säga, med Henrik och Marcus nu som är i full träning och kan starta för första gången på jättelänge. Ja, de är tillbaka. Henrik Larsson fick behandling efter sista träningen, men både han och Marcus Lantz är redo för att gå in från start mot AIK. Olafur Skulason är tillbaka efter skada tidigare än någon räknat med. Han är med i 17-mannatruppen mot AIK. Och när det gäller målvakten Daniel Andersson har han väntat på chansen hela säsongen. Och när Per Hansson blev skadad i bortamatchen mot Halmstad fick han hoppa in. Och nu får han alltså starta en allsvensk match för första gången på hela säsongen. Ja, så det känns ju inte som jag har varit borta, utan det är, man är med hela tiden och tränar dag in och dag ut. Och så att det är klart att man vill ju spela, va? Det vill man ju, det vill ju alla fotbollsspelare. Men nej, det vill bara in och köra och ja, lita på det man kan. Hur är skillnaden för dig på träning när du vet att du kommer stå nästa match? Ja, det är ju en liten mental skillnad. Du vet ju om att du laddar in för match och så på ett annat sätt. Och det är ju ingenting som jag går under stolen med, utan det, så är det ju. Sex raka nu utan seger i allsvenskan. Är det någonting som man funderar kring som spelare? Ja, alltså den som säger att det inte är psykologi inblandad i fotboll, då är man ju snett ute, va? Utan det är klart att det funderas lite. Skriver man tillbaka tiden någon månad här, så såg det betydligt bättre ut. Och det är klart att vi hade ju hoppats på att vi skulle lägga kvar i den positionen. Vara med i båda cuperna och i allsvenskan då. Men som sagt, det är bara att jobba vidare och försöka göra det bästa utav det. En tabell ljuger inte, brukar man säga. Är AIK bästa laget just nu? AIK är bra. De har gjort det jättebra. De har spelat väldigt konsekvent. De har inte gjort jättemycket mål, men de har släppt in väldigt lite. De spelar konsekvent, de arbetar hårt. Och inte att förglömma, precis som Kalmar i fjol. Kalmar vann allsvenskan, spelade inte Europaspel det året. AIK leder allsvenskan nu, spelar inte Europaspel.